Jag tycker att det här samtalet var jätteintressant för att det projektet var viktigt. Jag själv började ju amatöröversätta när vi påbörjade konstnärliga utbytet som vi har pratat om de här dagarna. Vi upptäckte mer och mer, vi som arbetade genom de här projekten, att det fanns inte så mycket arabisk litteratur som kom till det här landet. Och det finns några översättare som ändå jobbar med detta. Vi har bjudit hit två av dem, Maria Anell och Jonathan Morén. Ja, som sagt, välkomna Marie och Jonathan. Och ni är två personer som ändå har ägnat en hel del av er tid med att översätta arabisk litteratur till svenska. Men ni är inte bara översättare, Marie, du är också journalist. Och Jonathan, du är fil.doktor i semitiska språk. Några av era kända översättningar har varit, vad gäller dig, Marie, så är det Samar Yazbek. Du har ju översatt flera böcker av henne. En hette En mörk strimma av ljus som fick också årets översättningspris 2013. Jonathan, du har ju översatt en av de svåraste människorna i världen, kan jag tänka mig att översätta, Selim Barakat. Och många av hans böcker, inte bara en. Du har varit aktuell med den irakiska författaren Hassan Blasim som du har översatt till svenska, hos Bonniers till och med. Det är lite ovanligt, precis som Marie Soreas bok publicerades av Bonniers. Det är ju verkligen fantastiskt när det händer. Och boken hette Irakisk Kristus. Ni har ju översatt andra också, men det får ju gästerna, publiken får forska mer i det. Men som sagt, att vi upptäckte att det bor ju, som Marie också var inne på, att det finns väldigt många arabisktalande i det här landet. Och så börjar man titta på vad är det som översätts och i hur stor grad är det. Tittar man på, du hade kollat upp att det stämmer, Marie. Vi var lite osäkra om man tar fram siffror hur mycket det är som stämmer. Men utifrån, om man tittar på 2016, så såg man att det var sex böcker som hade översatts från arabiska till svenska. Och då kan vi jämföra med tyska, 125 stycken. Då vill jag ställa en fråga till er. Hur tycker ni om den här situationen? Hur ser det ut i landet med översättning av arabisk litteratur? Vill du börja, Marie? Jag kan titta, eftersom jag har tittat lite grann på siffrorna då, så kan man ju se att på de senaste 20 åren så är det ungefär två prosaverk som översätts varje år och en diktsamling, ett lyrikverk. Och om man tittar de sista 10 åren så är det ungefär samma siffror, så att det är inte så att det ökar på något sätt, väldigt marginellt. Men det är ju väldigt, väldigt lite för ett så stort språk. Jonathan? Ja, sen ska man säga också att de här sex översättningarna som kom ut 2016, det är alltså inte sex nyöversatta böcker det året, utan i KB:s statistik så ingår ju då omtryck, ljudböcker och så vidare. Så att om det kom kanske två nya under det året. Det är inte särskilt mycket. Å andra sidan, vi har många arabisktalande i Sverige, men de läser ju fortfarande helst på arabiska. Så det är inte så att de i sig är, så att säga, målgruppen för det här. Bara för att det finns många människor som kan mycket om arabvärlden, så är det inte så att den här gruppens kultur är ju på alla plan väldigt osynlig i svenska media. Det gäller ju inte bara litteratur. Hur många arabiska långfilmer har ni sett i år? Hur många arabiska tv-serier följer ni? Hur många konstnärer kan ni namnet på, liksom? Det är ju en del av en, så att säga, allmän osynlighet för den här kultursfären. Däremot kan man säga att nästa generation, barnen till de som kommer nu, som växer upp i Sverige och talar svenska och mestadels kommer att läsa svenska, kommer kanske att ha ett helt annat intresse för att läsa arabisk litteratur översatt till svenska, därför att det är det språk som är lättast för dem att läsa på, samtidigt som de har intresset om kulturen. Så på det området är jag hoppfull. Sen träffar jag ju redan idag personer som läser arabiska obehindrat, men de har sagt till mig ändå att jag läser helst Salim Barakat i dina svenska översättningar, för då förstår jag lite mer. Nej,
Ja, jag tror inte att det är många som förstår dem på arabiska heller, det är sant. Men jag tänker varför den här siffran blir intressant, att man nämner och pratar om hur många det är som arabisktalande som bor här, så är det ju att det jag har funderat på, och jag tror att flera med mig som Helena till exempel som har varit behjälplig och översatt från arabiska med andra poeter, är att är det bristen på översättare? Det är så jag har tänkt. Att, okay, men varför finns det inte fler som översätter? Varför finns det inte fler professionella översättare? Som sagt, vi var ju, nu är ju Helena proffs översättare, men jag är liksom amatör utifrån den arabiska jökan. Men alltså, vilka andra har vi i landet? Vi har Marie, vi har dig. Vilka har vi fler då som översätter? Vi har ganska många, men det är ju... problemet är inte bristen på översättare, skulle jag säga. Vi har Ingvar Rydberg och Kerstin Excel som var så att säga pionjärerna, och Marina Stag som var pionjärerna som började översätta arabisk litteratur på 70-talet. Egentligen det första som kom av modern litteratur. Samtliga de är ju 70 plus, Ingvar Rydberg närmare 80. Och har inte gjort, han är fortfarande verksam men översätter mest från franska numera, nordafrikanska författare. Skulle han få uppdrag att göra en bok från arabiska skulle han säkert göra det. Mm. Vi har Tets Roki i Göteborg, professor där. Bo Holmberg i Lund, professor där. Gail Ramsey, professor här. Ser ni ett mönster? Alltså, det är inte så att någon har, ingen enskild människa har lyckats försörja sig på det här, men jag tror inte heller att någon har försökt. Sen har vi Anna Jansson som inte är här, men hon sa att hon skulle vara här. Hon var här igår. Som är en ung översättare som just har kommit ut med sin första bok och har två till på gång. Vad har vi mer? Ja, Jan-Henrik Svan möjligen. Jan-Henrik Svan. Yassir Mohammed kanske också. Yassir Mohammed förstås. Jag trodde du nämnde honom. Mm. Mats Andersson som översätter även från turkiska. Jan-Henrik Svan översätter från allt som någon ber honom om. Så det är absolut ingen brist på översättare om det funnits tillräckligt med uppdrag åt dem. Okej. Så då är det liksom fel. Så här. Jag tänkte att det var det som var problemet. Men då menar du på att det är intresset för arabisk litteratur som är problemet i det här landet. Vad säger du, Marie? Jo, men jag tror också att... Jag tror att det ligger någonting i att det är någon slags brist på översättare i alla fall. Också för att de översättare som finns inte har tid att översätta. Därför att det inte går att försörja sig på det. Så att man får hela tiden man måste ha en försörjning för att kunna jobba som översättare. Hur ser de ekonomiska förutsättningarna för översättare idag? Det är ju så viktigt arbete, utan det så skulle inte vi få tillgång till så mycket litteratur. Men hur de ekonomiska? Jag kunde ha tagit med mitt kontoutdrag och visat. Ja, just det. Det är sorglig läsning. Nej, det här är ju ingenting man gör för att bli rik eller för glamouren eller brudarna eller knarket. Utan det här gör man för ganska mycket av idealistiska skäl. För att man vill att de här texterna ska komma ut och bli tillgängliga och kända och spridda. Och det är en lite annorlunda inställning jämfört med så att säga yrkesöversättare som översätter på löpande band och tar vad de får och ska försörja sig på det. Det har ju å andra sidan det goda med sig att tack och lov så blir man ju väldigt sällan erbjuden att översätta en dålig bok. Därför att det är ingen som med tanke på hur få som är intresserade av bra arabisk litteratur, så är det ju absolut ingen som är intresserad av ge ut dålig arabisk litteratur. Vi behöver inte göra några romansböcker och deckarserier och så vidare. Men ekonomiskt är det ingen framtidsbransch kanske. Men hur funkar det då om ni ändå översätter? Är det så att översättarna, att ni har bisysslor? Du är till exempel aktiv i tidskriften Karavan, du undervisar på universitetet. Är det liksom, ska man klara av detta så måste man ha någonting annat vid sidan av. Och är det det som gör att man inte hinner med att översätta flera böcker? Ja, så upplever jag det i alla fall. Att jag måste ju ta med jämna mellanrum, göra någonting helt annat för att få en försörjning.
så att jag sen kan översätta igen. Ja, jag tycker ju inte... Om jag hade möjlighet att översätta på 100% så skulle jag ändå inte göra det. För jag tycker det är roligt att undervisa, jag tycker det är roligt att forska, jag tycker det är roligt att skriva annat. Och en massa andra saker också tycker jag är roliga. Så jag skulle inte vilja göra detta på mer än max 50% av yrkestiden. Därför att de här olika verksamhetsgrenarna befruktar varann också. Man blir en bättre översättare av att undervisa i språket, att forska om arabiska texter och så vidare. Men jag tänker att ni pratar om ekonomiska förutsättningar, för att det har ju gjort försök att hålla i översättarutbildningarna. Vi vet ju att Göteborg litterärgestaltning försökte, de skulle ha en översättarutbildning, men det var alldeles för få som sökte, som man la ner det. Så då är det som är förklaringen, att folk tycker inte att det blir inga brudar och ingen knark och så, för att man blir inte känd och tjänar massa pengar. Är det en förklaring? Jo, men det tror jag absolut delvis att det är i alla fall. Att det, man får lägga ner möda och hängivenhet och arbete och kärlek. Och så kan man ändå inte... Jag menar, för en människa som ska välja sin yrkesbana så... Mm. Ja, möjligen om man jag menar, om man var skådis och gick och städa och sen blev upptäckt. Liksom. Mm. Men det kom ju, så funkar det ju inte. Det är inte det handlar om. Men det har ju getts översättarutbildningar ett par varv. Jag och Marie kommer båda ur en ursprungligen. Alltså, vi hade ju läst arabiska en massa år innan dess. Men sen gavs det något så fullständigt osannolikt som en liten distanskurs i litterär översättning från arabiska i Göteborg för en 13 år sedan eller någonting sånt. Där vi började nosa på det här, och det blev en antologi av den kursen sen med egyptiska noveller. Och sen har det gått ett par varv på åtminstone ett varv på Södertörn medan litterära översättarseminariet höll till där. Mm. Och det har gått en gång i Göteborg också. Mm. Sen det här att intresset bland de sökande var litet, det beror nog inte bara på intresset bland de sökande. Jag tror inte det var brist på antal sökande, utan det var ju det att man antas ju på ett arbetsprov. Va? Mm. Och det var väl helt enkelt så att de sökande inte riktigt höll mått det senaste. Så det var kvalitativt, att det var där det brast helt enkelt. Mm. Och då kanske det är inte bara viljan som ska till, utan man ska dessutom... Men om det är så att ni som översätter, ni är inte så många, och så har ni annat för er också för att det ekonomiska förutsättningen inte är bra, då kan det innebära att risken är stor att det blir personer som översätter som inte håller måttet och ändå presenterar översatt litteratur från arabiska till svenska som inte blir så bra. Nej, för de personerna kommer inte fram riktigt. Utom alltså lite förhoppningsfulla egenutgivare och sådär. Men vilka sätt finns det för en svensk publik att kontrollera att de här översättningarna som har gjorts inte är liksom... Hur kan man göra det? Det är väldigt svårt att göra. och det är därför... Alltså först när man fick en... När den här Irakisk Kristus kom ut, skriver Jonas Tente väldigt fint i DN, liksom, ja, det här är en utmärkt översättning från arabiska. Och då blir man glad i 2 nanosekunder innan man kommer på liksom, att det har ju han inte en jäkla aning om. Han vet inte ett spår om det här är en bra översättning från arabiska. Det kan låta bra på svenska, men det är märkligt vad recensenter kan tycka att de har möjlighet att uttala sig om, men de måste ju låta införstådda. Mm. Får hon säga emot? Ja, okej då. Översättarna dåligt. De får vara glada om de ens nämns.
Ja. Det har man nog rätt så. Då skulle, alltså han hade jättegärna fått skriva det här, att den svenska språkdräkten låter bra eller så vidare, att det flyter och så vidare, men att just att den är utmärkt översatt från arabiska. Ja, ja. Det där ska vi komma ihåg. Det var någonting annat jag tänkte säga som nu föll bort. Det kanske återkommer. Mm. Jag kan ju säga att det förekommer ju sånt som är översatt till andra europeiska språk, till exempel franska. Det vet jag att jag har haft redaktörer som parallelläser då en fransk översättning med min översättning eller en italiensk översättning med min översättning eller så. Men ni båda, ni översätter alltså direkt från arabiska till svenska. Mm. Hur förhåller ni er till dem som kanske just av den anledningen att man inte behärskar arabiska så jättebra men är nyfiken på litteraturen, att de går via översättningar från engelska till, eller från engelska eller från franska andra språk och så översätter till svenska? Jonathan? Alltså att man översätter via ett tredje språk? Ja, ett tredje språk. Alltså apropå kvaliteten sen, och vad är det som kommer fram till den svenska läsaren om man går från arabiska, engelska, svenska? Det är, jag skulle säga, det finns fall där det har varit, där det har fungerat, och det finns fall där det absolut inte har fungerat. Och då måste framförallt någon ändå kunna kolla mot den arabiska texten om den mellanledet som man använder är bra. Därför att svensk översättartradition skiljer sig väldigt mycket från anglosaxisk och fransk översättartradition. Svenskan är ett litet språk, svenska översättare är inte så kaxiga. Och svenska översättare vill gärna ligga mycket närmare originaltexten. När jag tittar på översättningar av arabisk litteratur som har gjorts till engelska och till franska, så är de väldigt, väldigt mycket mer självsvåldiga. Mm. Man jämnar ut saker, man slätar till, man... Ibland tar man bort saker helt enkelt, som man tycker är, så att säga, i vägen, knöliga, besvärliga i läsupplevelsen. Så att gör man det via tredje språk måste man då måste ju ändå någon kolla mot källtexten. Ja, absolut, tror jag absolut. Just också för att det är gamla kolonialspråk, franska, engelska, att man har en annan attityd, tror jag, till litteraturen. Men jag tänker, Jonathan, du är ändå inne på en intressant sak här apropå översättning, och du talar om att svenska översättare vill ligga närmare original så mycket som möjligt. Men det finns ändå skillnader. Det finns ju de som hävdar översättare, särskilt om man är inne på poesi. Vi har ju haft poeterna här. Så finns det ju vissa som ändå tolkar, alltså att de upplever att det är väldigt svårt. Hur ska vi göra? Ska vi verkligen förmedla det som står? Alltså det här arabiska, om det är metaforer och så. Ska vi verkligen översätta det exakt så att det blir att man förmedlar den arabiska litteraturen som inte funkar i svenska öron? Eller ska man anpassa det som ändå från originalet till svenska öron? Jag vet att du är väldigt strikt där. Vill du berätta mer om ditt förhållningssätt? Det här har så mycket att göra med hur man översätter poesi överhuvudtaget. Och det är ju, men du säger att arabisk poesi låter konstigt i svenska öron. Ja, det gör det än så länge. Därför att svenska läsare är inte vana vid den här bildvärlden. Men vår förhoppning med att översätta de här texterna är ju att svenska läsare ska kunna vänja sina öron och sina hjärnor vid det här. Om de aldrig får en chans att göra det, så är det ju inte längre arabisk kultur de kommer i kontakt med. Utan någon sorts variant med ketchup på. Men är de, alltså, tror ni att de är redo för det? Alltså för att jag hör ju ganska ofta, om det är någon som har gjort ett sånt försök, att det är svårsmält. Nyttig mat är svårsmält. Ja. Vad säger du, Marie? Ja, jag har ju faktiskt inte sysslat med poesi, delvis av det skälet, därför att jag håller mig till prosa.
Men då tänker jag så här, för att jag har ju varit med i ett sånt försök som du har sågat. Jonathan sågade vår översättning, fast det var, jag tyckte det var ju sakligt så. Vi var ju utifrån det här konstnärliga projektet som vi gjorde, det var Sara Mannheimer, jag och Elisabeth Hjort, hade vi en irakisk poet, Rachel Qasem, som blev väldigt omtyckt för att vi översatte bara. Alltså, det här var 10 dikter vi gjorde initialt, så kom hon till Sverige och den svenska publiken tyckte väldigt mycket om hennes poesi, och 2 förlag, Tranan, som oftast är intresserade, som var det 10-tal. Och då sa de, ni som har översatt det här, kan inte ni fortsätta? Och då blev det så att vi fick ändå lösa det. Apropå vi trodde, eller jag hade den här uppfattningen, att det fanns inte så många översättare. Men ni ger andra förklaringar. Så gjorde vi ändå att jag gjorde grov översättning och kämpade stenhårt. Och sen så fick poeterna tolka. Men där vi hade, det var en jättediskussion kring hur vi skulle göra. Jag försökte, men så här står det inte. Och så kommer ju poeterna som ändå säger att, men det här låter ju konstigt. Vi måste få det att funka. Och det här var en sån här ständig diskussion. Och så blev det ju en klar bok som svenska kulturkritiker älskade, Ulrika. Men du tittade på det och kände att där var man ju inte trogen originalet. Nej, men det här var ju ett sånt där klassiskt fall av en bok som får fina recensioner av alla recensenter, därför att de kan inte jämföra den med originalet. Yeah. Men jag tyckte inte att det var särskilt. Det var inget konstigt som ni hade tagit bort. Vad var det som var konstigt? Nej, men det kändes som att du, jag här är revansch, liksom. Jag sätter det här. Bara, nu ska det är därför vi fick komma hit. Ja, det var därför jag tänkte, Jonathan, nu är det dags för dig. Och, ja. Nej, men jag tänker att det är intressant generellt, för att det du säger är ju viktigt. Alltså, apropå att det handlar också om att när man ska översätta och det är ansvaret att presentera annan sorts litteratur. Du har ju Helena håller med dig, så att du inte är ensam här, Boberg. Ja? Ja, varsågod. Vi har en annan översättare, Esther Sermage, som har varit delaktig. Ja. Men det jag tänker nu som är jätteintressant också, att detta händer, vilket jag tycker är jättebra, att här har vi några som gör ett försök, översätter någonting och det ges ut och svenska publiken eller kulturkritikerna gillar det. Men då fanns det kontrollfunktion. Vill du berätta om det? Nej, men det, jag tycker att det är jätteintressant, för att det du gjorde, du fick ett uppdrag. Jag fick ett uppdrag att recensera boken. Jag hade ju inte behövt sätta mig och jämföra den med originalet. Men dels var jag intresserad av hur ni hade jobbat, eftersom det var en som kunde arabiska och 2 författare. Ja. Som inte kunde arabiska, och författare är livsfarliga när de ska översätta. De har alldeles för mycket självkänsla. Så jag undrade hur ni hade gjort. Jag var ju också väldigt, när jag bara hade läst den på svenska ett första varv, så var jag också väldigt nöjd. Ja. Tills jag satt och såg vad som hade hänt på vägen. Ja, men jag tänker att är det inte någonting som borde vara regel än undantag? Alltså, nu är ni några översättare här. Hur funkar det? Har ni liksom ett nätverk? Samarbetar ni? Tittar ni på vad som kommer ut? Hur kan vi? För att det är ändå viktigt, det är ett jätteansvar. När man presenterar, när det inte ändå kommer så mycket arabisk litteratur till Sverige. Marie? Jag har ju mycket vänner i Palestina som jag diskuterar mycket med. Ja. Ställer frågor till och bollar. Educated native speakers. Ja. För att kunna få en uppfattning om vad vi hamnar. Så det är ett sätt för dig att kontrollera att låta arabiskt talande som har det som första språk att gå igenom. Mm. Ja. Okej. Okay. Jag tittar på tiden. Vi har 5 minuter kvar. För att det andra som jag är väldigt intresserad av, eftersom ni ändå av de främsta som översätter, är vad är det för litteratur ni får uppdrag att översätta? Nu pratade du, Jonathan, tyckte att det var kvalitativ. Men ser du ett mönster att en viss sorts litteratur som är mer intressant att få hit i Sverige? Eller är det finns en diversity av böcker?
Jag tycker de författare som har översatts de senaste åren spretar ganska mycket åt alla möjliga olika håll. Alla Al-Aswani, Hassan Blasim, Nawal Sadawi, Samar Yazbek, Salim Barakat. Det är liksom, de påminner inte om varandra. Och läser man och uppskattar en så är det inte alls säkert att man läser och uppskattar de andra. Mm. För det måste man ha någon sorts allmänt intresse av arabisk litteratur. Det gör att man kan inte fösa ihop så här är svensk litteratur. Jag gillar den här författaren, alltså gillar jag svensk litteratur. Mm. Och det är samma sak här. Att, hittar man en arabisk författare som man gillar i översättningen är det inte bara säkert att man kan gå vidare till nästa. Mm. Det är ganska stor bredd. Så du är nöjd med ändå det som översätts, att du tycker att det ger rättvis bild av att här finns det olika sorters böcker och historier och berättelser som kommer fram? Nöjd är väl mycket sagt. Alltså, eftersom det finns en massa saker som inte kommer ut också. Men visst. Marie, vad säger du? Nej, men jag tror att det har lite att göra med att eftersom utgivningen är så liten så behövs det inte så mycket udda verk för att så att säga göra bilden mer diversifierad. Jag tror att det har lite med det att göra. Det behövs bara några Salim Barakat och så har man fått en spridning. Ja, det är ett typiskt verk översatt av Jonathan just som åstadkommer den här spridningen om man tittar på vad som är översatt. Mm. Vad man däremot kan säga när man tittar på de senaste 20 åren då, det är ju att av diktverk så är 4 av 26 översatta av kvinnor och i prosa 12 av 43 titlar. Så där är ju en stor skillnad. Intressant, för att tittar man på svensk media så skulle man få uppfattningen att det är mycket kvinnliga författare som översätts. Det är de som lyfts fram. Men i realiteten så är det färre kvinnor som översätts än män. Över tid så ser det ut så. Nu har inte jag tittat på de sista. Nej. Jag menar, jag har inte satt någon femårsgräns eller så, men över tid definitivt inte, nej. För att jag hör ju det från de här senaste åren i alla fall från manliga vänner, författare och så, som tycker att man lyfter fram mycket kvinnliga författare som översätts då. Men då ser det annorlunda ut. Ja, över tid. Ja, absolut. Det är 17% poesi, 27% prosa. Men representation i antal titlar och medialt genomslag är ju två ganska olika saker. Helt rätt. Vi kan hålla med om det där. Jag har en fråga avslutningsvis till er. Det kanske kan vara spännande för publiken att få höra nya namn. Om det nu skulle vara så att ni skulle få uppdrag och ni har alltid i världen och massa pengar. Vilka tre böcker, arabiska böcker, skulle ni vilja översätta? Marie? Jag tycker... Trots allt, Sahar Khalifa, Zubair, tycker jag är hennes bästa bok. Den är ganska gammal nu, men jag tror kanske nu när vi är på väg kanske mot en enstatslösning snarare än en tvåstatslösning i Palestina, att den kan få en ny aktualitet, för den behandlar sådana ämnen. Sen tänker jag på Rania Mahmoud från Sudan. Hala Kautharani kanske från Libanon, för att nämna tre kvinnor då. Mm. Tack. Jonathan? Ja, alltså, svenska förlag klagar ju gärna och ofta på att det är så dyrt att ge ut översättningar. För att man måste betala både författararvodet och översättararvodet, så det kostar dubbelt så mycket. Och inte bara därför, men med detta som biargument så kan man ju slå ett slag för översättningen av arabiska klassiker, tycker jag. Där är författarna grundligt döda sedan 1000 år och behöver inget arvode. Inga rättigheter behöver köpas någonstans ifrån. Och dessutom är det ju så... Alltså, när man tittar på modern litteratur som ges ut från övriga språk. Visst, vi kan fokusera på att ge ut modern engelsk och fransk litteratur. Därför att vi har redan alla klassikerna i översättning på svenska. Men om man vill förstå den arabiska kulturen, vilket åtminstone många säger sig vilja... och för att förstå människor som kommer hit och vilken bakgrund de har och vilket kulturellt bagage de har, så är det en förbaskad massa klassiker som skulle behövas. Jag kan tänka mig att ägna de närmaste 10 åren åt att översätta Kitab al-Aghani
Sångernas bok, en poetisk, ja, det är allt man behöver veta om klassisk arabisk poesi, dikter, diktantologi med biografiska notiser. I 12 volymer, tog 50 år för författaren att skriva. Och Al-Jahiz, Kitab al-Hayawan, boken om djuren, fantastiskt skruvad. Allt matnyttigt och onyttigt vetande om djur samlat på en 800 sidor. Sen ska vi ta en modern för 700-800-tal. Någon gång. Och sen ska jag ta en modern författare också, som tyvärr i dagsläget inte låter sig översätta. Rabbi Jaber från Libanon. En fantastisk roman som heter Beritos Medina Taht al-Ard, Beiruten, eller Beritos, en stad under jorden. Tyvärr, alltså Rabbi Jaber är en väldigt, väldigt speciell person och extremt tillbakadragen. Han fick ett stort arabiskt litteraturpris för några år sedan och det blev en chock för honom, mer eller mindre. Så nu har han i princip slutat skriva. Han var väldigt produktiv tidigare. Han har inte gett ut något på länge. Jag skulle ha gjort en liten text till en tidskrift. Bara ett romanutdrag. Men redaktörerna fick inte tag på honom och han har just sagt upp avtalet med sin agent. Och ingen kunde kontakta honom, ingen kunde köpa rättigheten. Och till slut fick någon tag på någon som kände honom. Och han meddelade att han vill inte bli översatt heller. Okej, vad tråkigt. Men vi hoppas att han ändrar sig. Det hoppas vi verkligen. Tack snälla Marie och tack Jonathan. Eller ville du säga någonting Marie? Nej, jag tänker alltså... Vi kan ta en fråga om det är så att någon verkligen vill undra något. Vi kan ta den ute på gården också annars. Ja, men vi kan ta det snabbt. Ja, men varsågod. Prata engelska. Talk in English. Yeah, they are. Yes. I don't speak, I read. أنا ساكن في عالم النصوص بس. I think it's to a large extent it's up to the publishers what they choose to publish in Swedish. But also the publishers don't have a clue about what exists, so we have to go there and push them quite a bit. Tell them what writers there are. So. I just would like to say some words here to end with. Sometimes you have a feeling of being in some kind of change or transformation or something, and I have this feeling right now. Something is happening in Uppsala, I would say, something in the literary field. I'm so glad that we have the first International Literary Festival here in Uppsala, and I have really enjoyed all the thoughts, words, music, everything, and the meetings, of course. And the city of Uppsala has supported the literary festival because we believe it gives a great value to the city, and not only to the city. And I would like to thank all the participants, all the visitors, and Reorient, Baghdad Café, and also, of course, Khulod Sagir, who's taken the initiative, and we really believe in your idea about this festival, and I hope we will see each other next year in a next festival. It would be great. Inshallah. Thank you.